Har de börjat spela in? Syns jag här? Ja. Ser du min hand här? Ja. Bra. Chandon. Brut Classic. Brut. Classic. California står det också. Många koldioxidtransporter från Frankrike. Ja, när är den på nu? Du har glas. Lillis. Lilla champagne. Skål. Hej! Skål om mig också. Skål. Vad är det? Skål. Redaktionen. Oliver då, och Lilo. Tidningsägarna, skål.